Nu ska det handla om innovationer inom lantbruket. Innovationer som är detsamma som nya idéer, va, Per? Va? Nu säger du det som alla säger. Ja. Att innovation är nya produkter, ny teknik, nya idéer. Eller? Nu är jag oartig, men det är fel. Är det fel? Ja, innovationer, alltså, nya produkter. Ja, men Sverige har alltid trott att vi är så bra på innovation. Det säger alla regeringar och alla har hållit på med 50 år. Och det är inte så, vi tittar alltså på, vi har massor med patent och vi har massor med forskning, massor med kunskap. Men det är liksom inte det som innovation. Det kan bli uppfinningar och nya innovativa idéer. Men innovation, det är ungefär som explosion eller revolution. Det är liksom en händelse i en bransch eller marknad eller i samhället. När någonting principiellt nytt börjar komma i användning då. Så att, och ofta är det då genom att kunder börjar köpa en viss ny produkt. Så har man en ny typ av hydraulisk vedklyv med en ny typ av teknik, då är det ju bara en uppfinning så länge den är påhittad. Aha. Men när den börjar användas ute på vik på landet och det börjar bli ved, och man då uppstår så att säga innovationsfenomen. När det blir verklighet av, ja, idéerna. Ja. För nya idéer finns det gott om, men ja, ifall ingen vill använda dem så nej. Vi ska inte underskatta behovet av att också fylla på med nya idéer. Det är jätteviktigt. Men om vi ska ha, om det är innovation vi vill ha, som han sa, kungen, ja. Inte Robin Hood, eller vad sa han? Ja. Det är innovation jag vill ha, sa han. Då måste vi förstå vad som på, om vi nu vill ha det, ja, vad är det då som påverkar det? Och det vill vi. Det vill vi. Ja. Nummer ett, att någon har en idé. Ja. Och det kan vara en kund som har en idé att jag har inte lösningen på det här problemet, jag har själv en idé. Va? Och det sa jag kund, men alltså en användare. En användare. Ja. Sen krävs det någon som vill ta emot det nya. Om det är så att ett företag står för någonting nytt, en ny typ av såmaskin eller någonting, då vill det till att någon vågar testa, kanske till och med köpa det här. Sen är det viktigt att... Och vara nöjd kanske. Ja, det... Funkar det inte så känns det väl inte, nej, så att det var någon så bra idé. Och det pratar man om early adopters då, alltså såna här tidiga som vågar köpa innan när det är lite riskfyllt och så. Aha. Och det är klart att om det lyckas då, om ryktet går med sociala medier som det är nu, då blir det ju fart i det hela och då blir det succéer. Men även om det inte blir jättelyckat så är det fortfarande en innovation, fast det blir en mindre innovation då i sin impact. Du, var bakmaskinen en innovation? Ja, när bakmaskinen såg dagens ljus som koncept så var det en innovation när folk började använda den. Många köpte den, men vad, ja, hände sen? Ja, men nu ska vi snacka om lantbruket och, ja, innovationer. Ja, det är ju kopplat till bakmaskiner. Det är det ju också. Utan lantbruk, inget mer. Som vi har sagt idag, lantbruket är kärnan och mittpunkten, ja, till det bästa. Även allt. Till årets julklapp 87, bakmaskinen. Ja. Vad ser du för innovationer framåt här nu då? Det finns ju massor med innovationer. Men vi kan ta till exempel, om vi tar robotar då. Ja. Att skicka ut robotar som gör jobbet på fälten, då krävs det någon som har en ny robot, och då kan den vara innovativ, en uppfinning. Så krävs det någon som vill köpa den, men det finns en hake till. Det måste vara tillåtet att släppa ut roboten på fältet. Så då måste vi ringa till riksdagen och säga, hallå, hallå, nu är det dags igen att ändra lagarna här, va? Så att vi får använda grejerna. Så att då kan man säga att innovation bygger alltså på användare, utvecklare och någon som sätter ramarna, eller institutioner kallas det på finspråk, alltså lagar och regler och så, som möjliggör då det nya. Och då tänker jag så här, innovationer, idéer och tankar och sånt, det finns ju massor. Känner du att lagar och regler kanske kan bromsa lite? Om jag får vara lite provocerande här. Uj. Ni har ju, jag tror ni lottar ut en drönare här i den här mässan. Och då kan man säga att det var ju ett tag där man sa så här, drönare är jättebra för vi kan kartlägga alla fälten avseende på hur mycket näring alltihopa. Vi kan kartlägga till exempel rådjur som är gömda, ja, innan vi kör över dem, så kan vi kartlägga dem. Ja. Och rådjuren säger tack, och det ska du rädda mitt kid. Va? Ja. Men då säger myndigheterna nej, det är för att det kan ju vara någon som är otrogen som ligger där i slånbärsnåret bredvid och kommer med på bild. Och då är det inte integritet. Va? Så då ska vi inte tillåta det. Så då blev det då lagar, och så under ett år var det förbjudet att använda drönare. Det var ett exempel, det var ju 2016. Och så där är det ibland med vissa saker att det är inte tillåtet. Sen ska vi ju säga också att en del DDT till exempel, det var en himla tur att det blev förbjudet. Det var bra. Tyst vår med Racer Carson. Ja. Så att, jag menar inte att innovation alltid är bra. Nej. Det finns väl, guillotinen var ju inte bra för de som drabbades av den kanske. Nej. Till exempel. Men det var en innovation. Det var en innovation, ja, absolut. Men lite grann är det så att
på tal om giljotiner, inte just giljotiner då, man skär ju inte gurka med, men en yxa. Ja. Den kan man ju hugga ihjäl folk med, men man kan ju också skapa ved till mormor. Ja. Så att många gånger är det så att det är användaren som avgör om man gör gott eller ont med innovationen. Det är ju så himla intressant. Ja, om du får blicka lite framåt nu då, om vi pratar lantbruket. Ja. Vad ser du för idéer, snedsträck innovationer för lantbruket och dess förutsättningar? Framåt. Ja, till att börja med så har vi teknikfrågor då. Att hur ska vi kunna rensa ogräs utan kemiska medel som kanske blir förbjudet? Då kommer vi kanske ha släpande gummiläppar så här med, som är elektriska som sveper och svischar bort ogräset med 10 000 volt då. Man ska inte ligga i vägen där helst. Om det blir tillåtet. Ja, med 10 000 volt. Just det där tror jag. Jag minns inte att det är något förbud ens. De ligger lite efter ibland lagstiftningen. Så att om man är snabb så kan man komma med nya grejer. Ja. Så hinner de inte med. Okay, Nej, men det där är en stor grej. Alltså ogräsbekämpning med så att säga, hållbara metoder. Och sen har vi det här med energin som vi pratar om. Alla möjliga tänkbara koncept för att kunna få till energi på gårdarna. Sen, det här är ju teknik. Sen måste vi ju ha, tror jag då, innovationer som gör det mer intressant att jobba i lantbruket. Kanske nya sätt att skapa teamwork. Kanske nya sätt att, låt säga att man anställer någon i lantbruket och sen den personen och den som anställer tillsammans går en utbildning i något high tech. Då kan man säga att då har vi ju skapat någonting nytt då, just, kanske. Just arbetsgivare och arbetstagare går ihop och får en gemensam utbildning. Jag bara spånar nu. Ja. Men den typen av affärsmodeller är viktiga. Och sen tror jag också att tittar man på priserna på dyr teknik så hör man ju som jag nu sa, dyr teknik, det är dyrt. Så nya sätt att i samarbete skapa värde, alltså samarbetsbaserade affärsmodeller, de kan också vara innovativa. Så att jag tror att vi kommer se tekniska innovationer men också affärsmässiga innovationer. Superintressant. Mm, och när vi nu säger hej då, du och jag då, är det här en innovation, covid-19-hälsningen? Ja! Det är det! Det är det! Tack för att du kom! Tack själv, tack för att jag fick vara med. Tack så mycket!